35 और 34 इसका फ्रेंकला संदर्भ में ओ फ्रेंकला 3p 17 में एन हाल माइनस p डिवाइडर में 2 17 3p अने 3 डिवाइडर में 2 ये पेरेंटेस सो अदर में 4 माइनस p डिवाइडर में Okej. Okay. Om jag förlänger 3 med 2. Så har jag. Och sen tar jag bort parentes direkt. Därför är det bara plus 4 där. Så den påverkar inte mycket. Så har vi 6p. Dividerar med 2. Dividerar med en halv. Nej, subtraherar med en halv. Sen det är negativ där. Vi multiplicerar in. Till båda term, förlåt, till båda term. Så har vi negativ p dividerar med 2. Addera med 3 dividerar med 2. Och sen vi har 4. Om jag kan sätta isär den här, 4 dividerar med 2, så tar jag med p dividerar med 2. Så ser jag att alla har 2 som är nämnaren. Så har jag 2 där. Så har jag 6p minus p. Som ni ser här. Den och den. Och sen har jag negativ 1. Den plus 3 plus 4. Då har jag 4p. Den här blir 4p. Sen har jag. Och därmed 6 dividerar med 2. Och då kan jag ha 2. Den här kan jag ha 2 och 2p. Och den här kan jag 3 och 2. Så min gemensam faktor är 2. Så har jag 2. Sen utanför parentesen så har jag 2p. Addera med 3. Dividera med 2. Då har jag förenklat riktigt. 2p. Addera med 3. Parent penna för b. B. Vad säger beräkna uttryckets värde för p är lika med en halv. Så har jag. Negativ en halv, förlåt. Så har jag 2p. Addera med 3. Så har jag 2 multiplicerar med negativ en halv. Addera med 3. Så ser vi att vi har den. Blir 1 så har vi negativ 1 kvar. Addera med 3. Och då har vi 2. Så värde blir 1.